Treutiger har aldrig skytt rampljuset, det tror jag vi kan enas om. Vem kan exempelvis glömma när han sålde Harald-muggar på sin hemsida? Eller när han frivilligt käkade anabola steroider i tv-programmet Rekordmagasinet med Z? Kanske var det just dopningen som förvred Haralds huvud i mitten av 80-talet och fick honom att svara ja på frågan: vill du vara med i en svensk version av Fredagen den 13? Of course I haven't told her. I wouldn't tell anyone. Oh, what happened, Linda? Oh my God. Will you go down and call for an ambulance? Please, darling. I beg you. Wake up. Please, darling.